Hej hörni, som ni kanske såg i förra episoden när vi hämtade bilen så bestämde oss vi för att vi gör en quick fix på den här. Riktig ruffel och båg, bättring och sen så polerade vi av hela bilen. Och det har vi gjort nu och ni kommer få följa med den resan och det blir riktigt bra. Det här är alltså faktiskt långt över förväntan. Riktigt nöjd med resultatet. Så kika vidare nu så ska ni få se på grejer. Det blir skitnice. Hej och välkomna ska ni vara till en ny episod av Fixa Land Cruiser. Som vi konstaterade förra avsnittet så det är very plenty much jobb på den här. Och den är ändå så pass, det som kommer spänna över en lång tid. Det kommer behöva beställas grejer och det är jättemycket att göra. Bilen är skitig, den är extremt repig, den har typ rosthår. Så då tänkte jag så här att ja men vi lägger en dag på den. Då kan vi göra en sån här flippa bilar video, typ att jag skulle tro på riktigt. Nu kan ni garva i början av avsnittet. Men ni ska få se sen. Om med brist på moral så att säga. Så går det jag skulle tro att vi höjer värdet 60 000 på den här bilen. Idag. Eller idag, nu är det kväll. Men på en dag. Så vi polerar av den. Eller vi tvättar den först. Vi polerar av den. Vi fixar, spacklar över rosten. Lackar skiten. Gör en bra helhet på den. Och då kan ni ju titta lite om, ja, det är inte lite skavanker, det är typ rosthål och klarlacksläpp som heter duga. Men det där går att fixa till. Nu är det så här att vi har jobbat, nu är klockan 10:15 på kvällen så att vi börjar bli lite trött. Men ska vi hinna och reda ut den här veckan så har vi packat tills nu och sen ska vi filma. Vi skulle filma imorgon bara men det kommer vi inte hinna så då kör vi vidare helt enkelt så länge vi orkar. Så tar vi in den nu, tvättar den. Jag tänker så här, en vanlig tvätt, det kanske som är roligast på den här, det kommer ju vara däcken. För de här däcken kommer se flonkans nya ut när vi har tvättat dem. Och har vi en jäkla tur får vi på 33-tums hjulen som jag har också liggandes här borta. Så det blir nice, häng med. Ja, nu måste vi rodda runt och göra plats. Så nu ska vi bort med Mercan, bort med Audin. Och sen den här ska in på mitten. Den startar så fint. Så innan vi sätter igång och tvättar så tänker jag att vi har en liten poll, en omröstning om de här ska vara kvar eller inte. Jag tycker de ska bort. Bort. Ja, då är det lugnt. Det spelar ingen roll vad du tycker. Ja men det är bra, då tar vi bort den sen. Men vi tvättar. Ja, ska vi skruva av den här lite snabbt? Tycker jag om att skruva av grejer. För då kan vi få bort, så kan vi tvätta grillen. För här är det jättemycket mossa och skit. Trött för att sparka. Gud. För att klippa bort. Vi får ge oss. Jag får dra på lite olja på det här för att vi hinner inte. Jag kommer få hålla på i 2 timmar och skruva lös den här och jag känner inte riktigt att det är värt det nu. Skål. Det var min. Det kanske var. Det är därför det smakar konstigt om det. Nu kör vi. Fusion. Upp till dörrantagen typ. Hjulhus. Jag tror inte så mycket flygrost och asfalt men rost där i alla fall. Så att lite lila det blir. Men vi lägger på det i alla fall. Kanske vi får bort det här, men så försvinner bilen. Nu får vi se. Nej, alltså hjulhusen tror jag vi lämnar till senare tillfälle. För annars kommer det ta för lång tid. Där också. Medans Fusion verkar så kör vi ett däck. För att det är så nice med Onyx. Det här däcket är ju säkert inte tvättat på typ någonsin. Det är väldigt, väldigt torrt och smutsigt. Då lägger man bara på det här så här. Då på så du täcker ordentligt. Vänta ett tag. Skrubb, ni ser direkt här. Men vänta ett tag, skrubba, spola av. Och sen så kommer däcket vara helt klockrent. Ni kommer få se alldeles snart. Och sen behandlar man det med satin när det har torkat. Så har du liksom
Det är så nära nytt som det kommer skulle jag säga. Så tänk att det här är säkert ett 15-20 år gammalt däck i alla fall. Så ha det i åtanke. Sen ser ni här också hur svart det blir direkt. Jag skulle börja att skrubba av färgen egentligen. Med tanke på hur svart det här blir. Men ja, det var duga ändå. Vi ska inte ha de här färgerna sen i alla fall på bilen, så det går bra. Men däcken i alla fall ska ni få se här nu. Vad fint det blir. Väldigt rent däck. Yes, ja men då har vi gjort det där roliga. Så nu lägger vi på Autolimpus Vax. Någonstans 3-5% höstat. Robin skruvade igen då. Lägger i alla fall på det här på hela bilen nu. Det löser jag alltså organisk smuts som flugor, jord, lera, alger, fågelbajs, myggor höll jag på att säga. Det ingår ju i flugkategorin. Men det lägger vi i alla fall på hela bilen. Den är också väldigt mild produkt. Märkningsfri i utblandad form. Det var bra att veta. Här har vi lite organisk smuts som behöver bort. Vi kör den. Jag har inte ens lagt på avfettning ordentligt i hjulhusen, men vi kör turbo. Turbo! Nice, kan vi köra lite grann här också. När vi är ändå igång liksom, så tar vi klarlacken som är lös. Ja, där ska man inte sätta handen framför. Nej, det ska man inte göra. Och man ska inte heller tvätta bilen med den här lacken för att just klarlacken försvinner. Men jag tror att vi kan göra en liten sån här bilnasa-tricks här så att vi kommer få till det här, så är det rätt bra ut. För har man tagit bort klarlacken, då kan man lägga på ny klarlack. Kommer inte bli exakt lika bra, men det kommer nog se bättre ut än ni tror i alla fall. Ja, men nu är i alla fall däcken rena. Det tror jag kanske är det enda som kommer se riktigt bra ut när vi är klara med den här tvätten. Men vi spolar av den nu i alla fall, så får vi bort den här mossan och skiten. Jag har ju sagt det också många gånger förut, men det är säkert många som inte har tittat tidigare, att när vi tvättar så har vi inget monstertryck på tvätten. Så att då går det bra att gå ganska nära och liksom spola. Så låter man kemet jobba istället för jättehögt tryck. För att har man jättehögt tryck, då är det lätt att man blåser av klarlacken eller att man spolar sönder någonting så att färgen lossnar eller vad det nu är för någonting. Har ni tur så kan ni se den här bilen färdig. Eller färdig. ni kan se den här bilen styggfixad 20 juli. Jag vet inte om vi kommer in. Det målet är ju att göra klart C10. Eller klart. Få till C10 ute på vägen i alla fall. Och den här ska ju åtminstone vara fulfixad tills dess. Och ha stora hjul. Det som vi kommer göra typ imorgon. Så... ni kan se den här skruttbilar kan jag också få se om jag har otur, men spana in den här. Kommer att se hur fin den är. IRL, det är bättre. Den är liksom, det är svårt att få med proportions och vinklar och grejer när man ser den så här. Men det är världens vackraste bil typ. Efter Porsche som sagt. Nu har vi spårat av den. Så det vi kan göra nu, det är att torka den. Och sen så börjar vi polera lite grann i alla fall. Innan vi gör kväll. Sen så kommer vi tillbaka imorgon och så bara öser vi järnet. Det är jag som är mitt problem just nu för att det här ska bli ett riktigt lyckat fulfix. Det är att jag måste ha en brytare. Den här färgen hör ju inte till den här bilen, utan jag hörde, det kan vara typ en Volvo 850 eller S40 färg, hörde jag någon som sa.
Sen har jag ingen aning om det är sant eller inte. Men vi kan ta med oss den här imorgon. Bryta färg efter den. Det brukar typ aldrig bli riktigt bra, men det blir i alla fall inte helt på tok. Och sen turbospacklar vi, grundar, lackar, klarlackar. In a very, very short amount of time. Så får vi se hur det blir helt enkelt. Ja, men nu ser man ju här när vi har torkat av den hur lysten börjar inte komma fram, utan den försvinner faktiskt i det här fallet. För den är så fruktansvärt. Jag skulle ju till 95% gissa att den här bilen har legat under en presenning några år. Och då har det blivit sån här skal på den. Och duken, den typ fastnar i lacken också. Så att den är inte så hard direkt. Det här har jag längtat efter. Det här tycker jag är jättefult. Så. Och då ska vi rycka den här sladden också. Sådär. Sådär. Titta! Vilken front! Den är vacker som en dag. Ska vi montera den här på Supran? Nu börjar vi ha riktigt mycket extra ljus och grejer här från bilar som jag har fått in och skruvat av dem. Det är både från Amazonen, Volvon, Land Cruiser. Så är det någon av er som vill bjuda 5000 spänn för valfria extra ljus så kan ni göra det. Nu är Olsson trött. Men plikten kallar. Vi måste köra någonting i alla fall med polermaskinen. För att visa hur, och även få upp lite feeling för imorgon. Alltså titta de här linjerna bara. Och den här liksom, här skulle det egentligen suttit lite så här kromat luftintag tänker jag. Det hade varit asnice. Men då kör vi alltså som vanligt. DA15 V2, Heavy Cut, Heavy Wool, Deckpad. Den här är väldigt torr i lacken nu som ni kan räkna ut. Den är väldigt sträv. Men det kommer gå fort. Vi har redan provkört lite grann där. Let's go! Ja, där kan man hänga duken också. Så här enkelt går det. Not perfect yet, but the difference is very, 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 very big. Jag ser också att lackytan är lite sådär kackig, men det här kommer bli skitsnyggt. Som vanligt. Nu är klockan 10 minuter i 1. Och då får man faktiskt göra kväll. Nu är det alltså dag 2, eller efter kväll nummer 1 i alla fall. Det blir jättefint. Det här ska kanske tilläggas. Vi får ta lite före shots på alla genomkörningar som är. För de har inte jag skapat. Så det är inte någon som går och tror det. Det här kommer inte vara några konstigheter. Utan vi bara plöjer på. Som sagt fulmålar den här sen. Så kommer det bli super nice. Så det här är en sån här skogsbil som har gått skogsbilvägar, åkt mot massa sly och så vidare, så blir det både djupa och lätta repor. Man får trycka på ganska mycket när man ska bort där, och jag tänkte det att för att försöka förklara för de som aldrig har testat att tryck ganska mycket, lägg liksom, det är viktigt att man inte, det är typ som man kör cross eller cyklar, alltså lägg tyngdpunkten. Spänn inte liksom i onödan så att du spänner under armen eller armbågarna, eller så att den slappnar av, och så lägger du axeltrycket på liksom. Sen så kan man liksom ergonomiskt, så man inte sitter i exakt samma ställning hela tiden, utan byt grepp, byt liksom hur du lägger vikten på, så håller du ihop längre helt enkelt. Ja, men som ni ser så det ser ju väldigt, väldigt bra ut. Man har ju en bra 50-50 här, och det här är bara med Heavy Cut och ull. Och det här är så här, det här går att belysa, så ser det fortfarande bra ut. Det är inga fillers, inga lösningsmedel som är farliga, den är märkningsfri, Heavy Cut då. Heavy Wool är ju otroligt fin avverkning på. Och vi tänker att ni som behöver komplettera eller som inte har testat, så Heavy 15. Så kör vi en veckas 15% rabattkod på Heavy Cut. Både 250 och helliter. Så testa! Och det här funkar ju lika bra på veteranbilar som nya bilar som Yellow Coat. Och det är typ till 99% samma setup vi kör varenda gång. Heavy Wool, Heavy Cut, Medium Heavy Cut, Finish Foam, Finishing. Det är de grejerna vi gör. Sen så finns det liksom
alternativ och ibland kan man hoppa ibland sådär. Men superenkelt i alla fall och blir superbra. Ja, och sen ska vi inte förglömma våran polermaskin. Den här är ju nästan ännu mer spektakulär. Den är ju väldigt bra prissats för vilken kvalitet det får. Den är svinstark, den är välbalanserad och tyst. Den är supertrevlig att köra med. Bra liksom greppmöjligheter. Ja, bara underbart. Lång slidrig sladd. Det är viktigt att det är mjukt och skönt. Den kör vi ingen rabatt på nu, men väl värd i alla fall. Jag sa just det till Robin att det här går riktigt bra. Jag tror att vi kan ha harvat av det som ska göras. Klockan är nu 10:30. Så klockan 12, nu har vi gjort halva bilen. Klockan 12, då har vi nog dragit av det första vändan. Sen åker vi upp på Autotjänst. Kanske inte på McDonalds. Nej, men jag har ju slutat med sånt. Skämt åsido, vi åker inte på McDonalds. Och det här, som jag sa förut, jag tror att det här är en Volvo 850 eller S40 färg. Vet inte, men då ska vi kolla med Anders. I värsta fall får vi åka och skanna den. Vilket jag helst inte gör, men för det blir ändå fel. Men då kan man börja och, ja, när jag kommer tillbaka igen, då kan jag börja och göra plåtarbetet som kommer bestå av 3 cm kolfiberspackel och sen lite finspackel på det. Och så grund och så färg och så klarlack. Och sen ska vi lägga i 600 000 stenskott. Vi ska försöka få bort de här klarlacksläppen som är här, luftbubblorna. Det här är alltså, ja, det har släppt så att det är luft som kommer under. Om man kan få klarlacken att suga in där under, då kan man typ trolla bort dem där. Det är ju tillfälligt, men det är ju definitivt nice. Annars petar vi bort dem och lägger i klarlack. Så de kommer i alla fall inte vara vita fläckar på lacken. Så det kommer bli en väldigt stor skillnad. Men för att vi ska hinna hela det idag så vill det till att det flyter på. Så nu kör vi. Hej på er! Robin Bobban, han är hemma och vabbar. Så ska det bli någon form av film i helgen så får jag prova och få ihop någon form av material jag kan skicka till han. Jag har precis besiktat bilen på Dekera och allt såg bra ut förutom vindutorkarna och så hade vi bytte ventilkåpspackning på den och hade inte tvättat efter det, så att han sa att det är väldigt svårt för mig att se, men så tittade han på packningen och såg att den var ny, så det gick ju bra. Nu ska vi alltså fortsätta att, jag har ju polerat den här nu en vända. Nu ska vi fortsätta att dölja rost helt enkelt. Det här är ju ingenting som jag egentligen vill lära ut, men kolfiberspackel, det är liksom, det binder ju på ett sätt och det håller ihop, det klarar av att det flexar och så vidare. Så att bygger man upp lite grann med det så kommer det där hålla tills vi har hittat nya trösklar och nya skärmar och allt vad det är. Vi tänker ju som sagt, vi fixar den här nu, besiktar den, sen kan vi börja på att beställa alla roliga prylar som rocksliders och takbrygga och vinsch och stötfångare och allt vad det är för någonting vi ska göra. Så tar vi liksom lacken sist. Och då är det kul om den ser ändå okej ut i alla fall. Det kommer inte se jättebra ut, men det kommer bli en otrolig förvandling. Det kanske ni redan ser här. Jag har redan spacklat upp de andra grejerna, så det är den här lilla biten kvar bara. Det satt en list här förut som jag ryckte bort. Så det blir nice. Nu är det filmbossen som är här, kvällspasset igen. Håller på att måla lite och putsa lite. Och sen har jag också, jag vet inte om man kan se det här, men jag har i alla fall spacklat upp det här och ska måla hela stötfångaren, tänkte jag. Nu är det alltså, den här dagen har gått och 2 kvällar också, för det ballade ur lite grann. Men jag har fixat, fullagat all rost så att nu är bilen full med slipdamm, så vi tänker att vi spolar av den och sen så slutför vi bilen. Och det ser riktigt nice ut. Märkbar skillnad i avrinningen, ja, när man polerar den. Precis. Får man en blank bil så reporna stannar inte upp direkt. Och sen så har det ju lite fett från polermedlet också som hjälper till på vägen. Så att någon form av avrinning och skydd får man i alla fall av bara polermedel också. Nu får vi alltså se
om de här kommer på, om de får plats på vargen. Nej, vi får se om de här... vi får se om de kommer på idag eller inte. Men jag ska åtminstone ta in dem. Vi kan ju ställa upp en bredvid bara, eller 2 stycken bredvid. Jag tror att de här kanske blir för små. Det här var någon form av impulsköp. Men det blir skillnad, det gör det. Definitivt. Men det är inte mycket höjdskillnad alltså. Alltså jag tror att de här blir för små. Jag tror det. Det här är liksom... Ja, vi får se. Men det skulle vara 35 istället för 33, tror jag. Sen är ju också det en sak som påverkar komforten i den här bilen helt magisk alltså. Alltså på riktigt. Man åker typ som i en ny fin bil i den här komfortmässigt. 0 till 60. Väldigt slö. 60 till 100. Väldigt slö. Alltså det är helt sjukt. Det är, alltså, motorn går ju fint som helst, men alltså den går ju knappt framåt. Det tar ju typ så här 15 kilometer mellan 60 och 100. Det är helt overkligt. Nu har vi alltså blandat färgen och lägger i stenskott. Försöker måla där. Funkar ungefär som en tuschpennespets med de här. Så kan man måla med lite utspänning så att man liksom färgen sugs över. Man tar ju inte varenda stenskott utan man tar liksom de som är ögonfallande. Och det gör faktiskt en otroligt stor skillnad för helheten. Man inte ser från 2 meters håll massa vita prickar. Ja, men nu börjar det ju dra ihop sig och sätten på de här jätterena däcken som ni såg var väldigt skruttiga förut. Så, och sen så tar man en appliceringssvamp. Det här är så viskost så att det liksom det täcker in allting och det kommer in i springen och sånt där väldigt lätt. Vilket är väldigt skönt, för är det liksom gelé, tjock gelé, då brukar man få jobba väldigt mycket innan man har fått in det överallt. Så låter man det här dra en stund och sen torkar man av överflödet, så är det klart. Åh, nu kom det fåglar in. De där, ni ska inte vara här, hörni. Kan ni vara snälla? Åka ut. Inte in mot fönster. De kan det där. Jag blir alltid orolig, men de brukar fara och dra lite burns här inne på lagret ibland. Så ser det ut som ett nytt däck. Inte som ett sån här flötigt ungdomsdäck, utan som ett ganska moget. Det skulle kunna passa på en sån här fin Overlander eller en Porsche eller något sånt där. För ni vet väl det att när man liksom kommer förbi den här första handla på macken perioden i livet, då är det ju, då vill man inte ha sån här wet look på däcken, för det är bara negativt och det ser snuskigt ut. Nu kommer man tillbaks, båda två. Jag tror du känner lukten av sättet. Du blir sugen. Hallå där. Vad gör ni här? Ni var ju nyss här. Och gullar nu. Det var ju det. Nu kommer de bajsa på den här bilen. Ja, det gör ingenting. Han drog ut igen, va? Ja, den där sitter kvar. Ja, hans polare. Tror jag hans tjej. Jag tror inte de är polare, utan jag tror att de är ett par. De älskar varandra. De pratar med varandra. Det var fint. Men kan ni gå nu tar ni hela showen. Skär showen. Ja, men kom igen, snälla. De verkar ha riktigt bra koll i alla fall. Det är inte att de kommer flyga in i någon vägg. Vad tror de säger? Vet ni vad det här är för fågel? Jag vet att den svarar av något slag, men jag vet inte vilken sorts svar det är. Så kan ni kommentera det i kommentarsfältet. De är väldigt fin i alla fall. Ja, nu torkar vi av överflödet här så att det blir lite lagom. Då slipper man ju liksom, det här blir inte en fet yta, utan då slipper man det här. Det suger åt sig. Så. Och det som är nästa grej med det här, det håller riktigt bra och du får en otroligt fin avrinning. Speciellt då tillsammans med Onyx.
så är det ju det bästa som finns, skulle jag vilja påstå, hävda och stå för det. Här har vi two component clear coat. Då gör man så här. Och då riskerar man att det får färgdamm på hela bilen. Men i det här fallet så hoppas jag att vi klarar oss. Men det här gör i alla fall att den här färgen, ja, den kommer dels sitta kvar lite längre. Men så kommer den även, ja, ni ser ju själv, ni får liksom den här kanten försvinner lite grann. Så! Tada! Very serious detailing. Det här är en bra lack. Så att det håller nog länge. Men det är kanske inte så värdigt. Utan det är mer bara en lösning. Om du har klarlacksläpp så funkar det faktiskt att få stopp på det. Så här. Så det är lite, om man ska vara lite allvarlig så går det ju att... Du kan ju också lägga i med liksom en pensel om du har klarlacksläpp på huven till exempel. Så då stoppar du den liksom. Så det är nice. Ja, nu har vi alltså spårat av Landkreuzer-märket och the final touch är på gång. Så snyggt. Så vackert. Ja, alltså, här ser ni ju the result. Det är ju ganska fantastiskt faktiskt. Jag tycker att det är sjukt nice. Som jag hoppas att det framgått väldigt tydligt så är ju det här kanske inte liksom... Det är inte så här vi gör. Det här är ju, för det första, så det man kan faktiskt poängtera. Det här är alltså heavy cut. Heavy wool. Ingenting annat. Det är ju liksom en finish som är rätt. Alltså det är riktigt nice någonstans. Och vi ska ju som sagt bygga om hela den här. Nu så tror jag att vi ska skruva på stordäcken på studs. Men man kommer väldigt långt med små medel. Den här lackeringsdelarna, de tog vi inte med för att det är skamligt och skamfullt att hålla på så. Men för oss funkar det skitbra. Och som sagt, slänger vi ut den här på blocket nu. Jag skulle gissa på att jag åtminstone är 50 000 upp mot vad jag gav för den. Så det är ganska nice. Det är inte dumt. Men den här ska inte säljas. Inte nu på en väldigt lång stund i alla fall. Nu ska vi beställa grejer. Så det kommer väl någon episod snart. Då kanske vi tar och kollar motorrum, insida och gör en lång jäkla inköpslista. Så jag hoppas ni har gillat det här och lärt er någonting. För att det här är ju väldigt många bilar som man kan göra det här på. Och höja värdet väldigt mycket. Så följ oss gärna på YouTube och Instagram, TikTok och så vidare. Så ses vi sen. Glad fredag. Här är inte för er, det är söndag idag för er kanske. Eller någon annan dag. Men för oss är det fredag i alla fall.